1, 2, 3. Ska fan galen natt! Vad sa du? Jag vet inte. Galen natt! Ja! Skål för en galen! Skål för en galen! I'ma need to see your fucking hands at the concert. I'ma need to see your fucking hands at the concert. Drop it, drop it, nigga, I get it. Everybody know I'm a motherfucking monster. I'ma need to see your fucking hands at the concert. I'ma need to see your fucking hands. The best living or dead, hands down, huh? Let's talk more here right now, huh? And my eyes grow red than the devil is. And I'm about to take it to another level, bitch. Better who you going here? Ain't nobody coming here. Vem vill ha ett roligt skratt? Ja! Är det första gången du är en kvinna? Yeah. Sätt dig. Och vad håller du? Och stark! Ja, jag vet. Det var en man! The beast in me is caged by frail and fragile bars, restless by day and by night, ransom rages at the stars. God
Aldrig mer alltså. Gud. Nej. Vart är vi? Vi gick för långt. Huvudvärk! Shit! Vad är det här? Vad fan är det här? Hey, kom! Hanna, det är Hakim och Neil och Nikolas. Okej. Okay. Vi har husmöte, det var ni någonstans. Alltså vi tappade, vi vet inte vad David är. Ja, men du letar reda på honom och kommer nu. Hanna, we fucked up. What? Kom, vi börjar ta! Rocky! Vad är det? Jag måste snacka med Tony! Varför då? Det är snitt! Ja, okej. Okay. It's your Chinese boy! Du tjena grabbar! Kom in! Hej Tony, det är de från igår! Skicka in dem! Var? Chris boy, fick du någon puss igår? Va? Va? Kan du förklara lite? Vänta, vad gjorde vi igår? Gick det? Alltså, va? Vad menar du? Ni gör mig arg, jag sa precis att ni var på Vulkis. Fan! Vulkis, var ligger stället? Andra sidan stan alltså. Men skåningen kanske där? Va? Va? Skåningen? Ja. Grabbar! Kör dit alltså, hämta er en brorsa! Oh shit, vi går dit och kollar! Ja. Kom! Patronsson! Oh hej grabbar, välkommen till Burkis Hörna! Vad gjorde vi igår kväll? Alltså jag är en kompis eller förlorade oskulden. Va? Ja, med... Men vänta. Mås! Berätta mer! Jo, vi pratade också om att vi skulle ta någon typ ingrej av någon. Typ stark man. Torkel, ja! Så var det, Torkel, ja. Vad David? David? Med den killen. Har du sett honom? Var han med oss igår kväll? Ja, till en början, men sen jag vet inte. Men var han med när vi var på bordellen? Han måste vara hos Torkel. Torkel. Gick vi alla... Ja, vi skulle ju sno någonting av honom. Tack så mycket. Det är lugnt. Hejdå. David! Ja! Men kom in, man!